Yeah, hello guys, welcome to my channel. Nandito kami sa Kurinamnam Restaurant. Just Eric banding kami. Äter man det med kniv eller gaffel eller äter man det med sked? Jag vet inte. Jag tror det är 3 reter, men det är bilden där mitten som är det 3. Ja. Ano to dito? Indian restaurant. Pagkatapos ito, yung ano naan bread with garlic. Gustong gusto yan ni Sven Eric. Ito naman yung mango lassi. At saka yan ang bernila sa India. Cobra. King Cobra. Den mat jag åt förra gången, du vet den här jättevarma. Okay guys, thank you for watching.